taggad. Bryter vi första såten på Virå och välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Vi är som sagt i Sörmland på Virå och har haft en jättespännande första såt. Även om vi inte såg någonting så var det upptag nära flera gånger. Vi sitter här väldigt kanaliserande vid liksom lite vatten. Tänkte att det här blir väldigt bra. Men det är supertyst idag och kronviltet har nog ganska bra koll. Och det verkar som att vildsvinen också haft koll. Så att, vi kör vidare och hoppas på en bättre lycka i nästa såt. Det är såt nummer 2. Det här är en vildsvinssåt framförallt. Vi har fått ett pass som onekligen känns hett. Lite dum vind i ryggen, men vi har liksom max skjutavstånd 60 meter. Mycket fina växlar på mellan 20 och 30 och närmare. Men kommer vildsvinen här blir det bra. Jag gillar när de inte har någon sittbräda i tornet. Att man ska stå upp och vara på alerten. Det tyder på något. Nu släpper de munnen. Det här var ju läckert. Man dök upp 2 brygggrisar. Jag fick ju se scenariot först. Och sen så kom nummer 2. Det kändes, den tecknar bra för att träffa också. Så att den där är jag tämligen säker på att den ligger där inne. Kul. Det är alltid svårt att se på film och få den frågan ibland. Det här skottet var 63 meter där vildsvinet vi sköt på. Ja, jag tänkte den här. Det gick ju inte så jättefort. Den hade ju liksom en bra trav. Så att jag ville bara få tag i farten. Och sen när jag kände att nu är jag i träffområdet. Då svingade jag igenom precis när jag lämnade träffområdet. Så tryckte jag av. Så bara få tag i den. Och det första vildsvinet precis. Alltså vi såg det i första luckan. Och sen tänkte jag att men nu bör det komma ut i andra. Men så gjorde det inte det. Då trodde jag att den hade vikt av så att den inte skulle komma ut. Och precis då kom den så tog jag ner bussen. Så tur var kom det till. Och då hade jag ju stigen den kom i. Så jag kunde vara med och fånga upp den en bit ut. Och sen bara precis innan jag lämnade skjutgatan. Kul situation.
passerade 23 med en finbrun gris, men hunden låg ju precis bakom så gick inte skjuta. Ibland om man har hund som är lite osäker och ropar till sig så kan hunden stanna och så skapar man en lucka. Liksom. Men det funkar inte. Hundföraren kom och gick i löpan på vildsvinet. Kommer han ut här nere. Han gick och manade på hunden att han skulle gå på den, men den var ju död. Ja, bryter en spännande såt på ett fantastiskt fint pass. Vi har haft max 1, 2, 3, 4, 5, 6 skjutgator. 8, 7. Runt hela passet. Vi har haft 2 vildsvin. Det ena lyckas vi skjuta. Det andra kom ju tyvärr med hunden alldeles för tätt inpå. Viktigt att ta med sig att de ligger bakom eller bortom. Då är det ju absolut förbjudet att skjuta dem så där nära. Man ska alltid ha ordentligt med avstånd. Och det hade vi inte den här gången. Så då fick det vara. Här har vi den fina årsgrisen. Sådär 50 kilos, perfekt. Kom över det här. Hade ju kompisen före som visade vägen hur han skulle komma. Så vi fick en att titta på först och sen sköt vi. Så att jag såg hur han ryckte upp liksom i skottet så att hörde i slaget också faktiskt. Så att det kändes bra. Den låg ju bara. Den hade gått knappt 10 meter in, här ser man var den har legat. Så att det var ju lyckat. Nu tar vi oss vidare till nästa såt. Nej, det är kapital då. Sen vänder ner. Jag tar den här. Ja, det har inte fritt riktigt. Jag hade ett gäng dov som smet ut här mellan oss på höjden. Sen kom de tillbaka, 4 stycken var det. Jag lyckades skjuta en hind som tecknade jättefint där inne. Så vände de bort igen. Så att... Men det var ett större gäng som smet ut tyvärr på höjd. De gick precis, man inte kunde skjuta. Jag kommer med nu. I sånt nu, men vi hoppar tillbaka ett år i tiden när vi var här och då var det kallt och snö, så häng med.
där. Bra start. Det är nog koll på oss. Så stod och lyssnade på oss. Nu känns det inte lika kallt längre. Nej, det är 10 minus idag. Då är den här throw leveln, som det kallas för, riktigt bra. För att snabbt kunna, det går liksom lite trögare när det är kallt ute. Och sen har vi Z8 plus som har 20% större synfält, perfekt inne när det är så här tajta luckor, att man ser när det kommer mål. Den här situationen där rådjuret kom, det första gick inte att skjuta på. Kom nummer 2, stannade bakom granen, så jag såg bara öronen på den. Och tänker man, det här är svårt. Det kommer inte gå att skjuta för det är små luckor, men man ska alltid tänka att det kommer bli ett läge att vara redo. Och då stannade den precis. Så att det enda stället där det gick att skjuta, det var en lucka. Och där stannade den. Då kunde jag skjuta direkt. Istället för bara, aha, nu stannade den ju. Och så ska jag då försöka få till skottet. Så att hela tiden ligga steget före så att man bara kan skjuta om läget blir, eller så låter man bli. Och nu gick det. Okej, då bryter vi första såten. Och nu kan vi sluta viska. Och nu ska vi gå fram och titta på rådjuret vi sköt precis. Ja, här kan man ju se fördelen med jaga på snö. Det blir ju väldigt tydligt att det var här den stod när vi sköt. Så gick den inte många meter innan den la sig här borta. Ett litet kid. Perfekt. Ingångshållet här någonstans. Och tip strikes är det ett tydligt hjärtskott. Här ser ni. Den här går man inte långt på. Och det gjorde den inte heller. Ja. Den kommer lägga sig kalv. Den lägger sig nu. Där. Kom ljudlöst. 2 kronor. Hind och kalv. Det kändes väldigt bra i första skottet. Men det var inte mycket till reaktion. Så där fick ett skott till för säkerhets skull. Kul.
lönar sig att stå still. Kommer de hit då? De är lite små de där. Ja, de kommer här kanske. Ja, men de är där inne. Där. Ja, då bryter vi jakten för idag. Och idag har det ju verkligen varit... Det har inte varit någon sån här straffsparkar direkt, utan man har fått kämpa för att ta lägena. Och då har det varit bra att kunna dra upp förstoring och sådär för att verkligen hitta de här små luckorna. Men nu är det... Då går vi fram och titta på Kalle. En, två. Det var väl... Kändes lite bara, fick liksom lite indikation på att den kanske satt något långt bak. Men jag hade också en stam här. Du vet, man ofta vill liksom bort från hindret. Och sen backar den ut väldigt förmånligt så att vi kunde skjuta. Men man ser ju tornet upp här. Det var inte så stor lucka. Men vi hade mätt upp så att vi visste att det var 92 meter. 93 meter. Det är faktiskt exakt där de stannade. Det var löjligt. Vid den punkt jag hade mätt så stannade de. Så att det var... Kanske var bra att vara två den här gången. För jag faktiskt fick en knuff i ryggen av Alex. Så när jag vände mig om då stannade den. Och sen så blev det ett läge. Bortanför. Det är Daniel, va? Kronor verkar ha koll. Oj. Vildsvin och kronor. Bengal. Välkomna tillbaka. Nu vaknade det här drevet igen. Vi har haft lite kronsmygande så här. Och så kom det en... Jag tror det var ett handjur, kronhjort i alla fall, springandes snett in. Och sen så parallellt så kom det ett vildsvin. Och jag kunde inte riktigt se vad det var för storlek. Utan det var ju så mycket ris här så jag kunde inte riktigt se vad det var för kön. Storlek såg jag ju, men det var sån här svårbedömd 80-90 kilos. Och sen fick jag syn precis innan förbjuden skjutriktning att det var en pensel. Och så fick jag släppa ut den i gatan. Så det blev ju perfekt. Då bryter vi sista såten här på Virå. En mycket händelserik sådan. Vi har sett kron, dov, vildsvin och rådjur. Och skjutit ett vildsvin och en dovhjort, en hind. Så att vi ska gå och titta på dem. Här har vi den lilla galten. Den är svart. Det här är inte så lätt att se de här betarna, men här har vi en liten pensel som jag kunde se. Så när det är för sent då kan man se pungkulorna. Sen har vi
Se, det här är ju inte en gammal galt. Den har ju liksom inte fått någon lång borst. Här slutar liksom svansen och sen borsten. Nu, ju längre de är desto mer borst får de. Så den här kanske väger 65 kilo. Någonting. Perfekt. Vi gick fram här till där vi sköt på dovhjorten. Det är en mörk hind och jag såg tydligt att det tog den tecknade ordentligt för en rejäl träff. Men den låg inte så att vi kunde se den från skottplatsen. Nu är det ganska kuperat här, men för att ta det säkra för osäkra så ser vi till att det kommer ut en hund och kollar direkt. Så att ifall att det skulle vara något knas så kan vi reda ut det på en gång. Men jag tror att den ligger här bakom. Vi tänkte att vi åker inte bara hem och lägger oss i soffan utan vi hänger på och kollar på den här dovhinden som jag sköt på. Och Viktor, du har hand om ja. eftersöken här på Virö, eller hur? Ja, inte bara jag, men en i gänget. Just det. En i gänget, av 4 egentligen. Ja. Och hur tänker nu har du ju fått liksom lite ingångsvärden här från mig. Hur gör ni nu när ni liksom tar er an det här? Nu har det gått ett litet tag och det var en dovhind som var påskjuten. Så att tanken är att Bosse ska gå på med sin hannoveranare, spåra med den. Och så hakar vi på, så får vi se lite grann. Den funkar även som en släpphund. Just det. I detta fallet. Just det. Och släpphund innebär att om den går upp, då kan ni bara släppa så hänger den på. Ja, så precis. Så tar vi det förutsättningslöst därifrån. Toppen. Där nere då. Du har, se där, lyser. Där lyser jag. Där Kan man ju se nyttan av att ha de här snitselbanden med reflex, ja. reflex på att man ser ju på långt håll att det... Otroligt bra. Annars kan man ju leta en stund efter sånt där. Otroligt bra. Du har den där nere, Bosse. Han får slå en ring med hunden där, får vi se. Just det. Behöver lite lugn och ro innan han nyper på den spåret den där. Med dog det. Kolla! Snyggt! Det var... Hon kände den där borta, Bosse. Kände henne? Hon gjorde det, ja. Jag såg hon lyfte huvudet. Så där har vi ut. Hoppa upp till rygg. Men vi måste ligga Här är In där är in där. Ja. Så det är ju inte, det är ju liksom en 5-1 in. Jättebra träff in. Och sen så snett ut då. Så att, det var som jag kände, jag såg att det var en hind och så gick den in bakom trädet. Så jag hade liksom det här synligt. Ja, just det. Och siktade på det där. Och det kändes, och den tecknade jättetydligt. Men man ser det här. Ja. Duktig. Ja, men vi pratar ju 60 meter. Har den gått 60 meter? Ja, precis. Nej, men det är ju en lungsmäll liksom som... Men som sagt, hade jag varit hemma, då hade jag letat mer av skottträffen liksom och sådär, om man hade pyrschat eller så. Men precis. Varför vill man inte att man klampar runt och gör det här på eget initiativ? Nej, men... Det blir som nu, det blir ganska odramatiskt. Ja. Vi har inga större moment i spåret när vi börjar. Ja, just det. Vi är själva. Ingen har gått runt och kanske
trampat i spåret eller Precis. ännu värre stött upp djuret. Exakt, och det är nog det värsta liksom, om den stött upp på. För sitter det sämre i min erfarenhet, då kan de ju leva och ligga. Och får man då hunden att komma på dem så kan de ju ta den direkt. Men stöter man upp dem kan det bli Exakt, och stökigt, man vill gärna försöka vara med i den första gången du stöter upp. Just det. Sen blir det betydligt jobbigare. Beroende på vart träffen sitter givetvis. Men skulle du flytta den träffen dit, då hade vi nog haft, haft en annan utgång liksom, Just det. på det här. Då hade vi nog hållit på ett tag. Ja. Då hade du gått ut här bak, va? Ja, men precis, om den är så pass snett. Precis. Snyggt, grattis! Ja, tack och bra jobbat. Ja, då kan vi avsluta dagens avsnitt nu när vi inte bara säger att det där gick bra, utan nu har vi faktiskt bevisat att den här låg här. Och det är jätteskönt. Det är så här trist om man behöver lämna och inte vet hur det har gått och så ska någon annan göra jobbet åt en. Så att, bra. Precis. Tack för idag. Tack för att du har tittat. Vi ses snart igen.